Olof Mellberg, ny huvudtränare i Brommapojkarna, presenterades idag. Hur känns det här? Jo, det känns roligt, spännande. Jag känner mig taggad inför uppgiften. Varför blir du tränare? Ja, det har väl egentligen varit en process över tid, kan man säga. Jag kände väl egentligen att i slutet på spelarkarriären att jag på något sätt närmar mig mer och mer tränarrollen. Jag intresserar mig mer och mer för hur vi tränade, hur vi spelade och alla bitar runt omkring också. Fysträning och kost och tyckte det var intressant och roligt, de bitarna, och hjälpte också delvis till lite i några av de klubbarna jag var med de bitarna. Så. Sen har jag varit ungdomstränare i 2 år här nu, både i Köpenhamn där vi var först sista året och även här nu i BP, och tyckte det har varit jäkligt roligt och trivs bra med att vara tränare där. Men känner ändå att det är väl kanske på seniornivå och så hög nivå som möjligt som jag har mest att bidra. Så jag tvekar inte en sekund när jag fick förfrågan. Har du saknat seniorfotbollen? Nej, det har jag inte gjort egentligen så jättemycket så där som spelare. Jag fortsätter ju kolla på det mycket och men det är klart, jag har varit ännu mer engagerad i ungdomsfotbollen och sådär i och med att vi har varit tränare där, men tittat på mycket fotboll. Nej, det ska inte säga att jag har saknat det så jättemycket så som spelare, utan det la jag bakom mig och nu är det nya tider. Men att vara en del av seniorfotbollen liksom i stort? Ja, jo, nej, men absolut. Det känns spännande. Det har ju inte varit, så det, vi får se hur det blir som tränare då. Nej, men jag trivdes med det i slutet på karriären, som jag sa, med alla de här bitarna runt omkring. Inte bara själva träningen på plan, utan alla bitar runt omkring och man har ju förmånen när man är spelar i landslaget eller spelar i stora klubbar ute i Europa, så är det ofta ett väldigt bra team runt de här klubbarna. Det är ofta liksom eliten av sjukgymnaster, eliten av läkare, eliten av kostexperter och taktiker och allt vad det kan vara. Och det är klart att man kan suga åt sig otroligt mycket om man är lite intresserad där. Så det har jag saknat lite, just det där det har jag ju inte fått genom att vara tränare för ungdomsfotbollen, så att säga. Så det blir roligt att se om jag kan om vi kan få till en bra trupp och ett bra team runt omkring, så vi kan jobba så noggrant som möjligt med alla de här bitarna. Vad har du för ambition i stort som tränare? Alltså jag känner mig mest taggad inför den här uppgiften och tycker det ska bli roligt. Det kändes som det viktigaste att ha den där känslan och känna sig motiverad och lägga ner den här tiden och energin på Brommapojkarna nu. Så får vi se vart det leder för Brommapojkarna och för mig. Men det känns bara roligt att vara här just nu. Men du är inte främmande för att göra en tränarkarriär, så att säga? Nej, det är klart att jag inte är. Eftersom det liksom känns som ett naturligt steg hittills och det har varit en naturlig utveckling och så är väl inte det en omöjlighet. Men man vet aldrig. Nu är det första uppdraget och sådär, och får se hur jag trivs med det när jag väl är inne i det. När du har fått landslaget nu efter att du slutade, vad har du tänkt då? Ja, det har varit upp och ner, men otroligt roligt att det blev en så bra avslutning som det blev. Det kändes skönt för alla tycker jag. Och klart känner lite extra med Mackan och Erik, som jag har bra relation med. Jag har haft en tuff period och få avsluta så bra som det gjorde. Jag tyckte det såg otroligt bra ut. Båda de matcherna, så det är skönt, framförallt nu när man går till en så pass lång vila som man gör, kunna få arbetsro och liksom bygga vidare på det var otroligt viktigt. Ja, vad tycker du om playoff-matcherna mot Danmark? Oh, jag tyckte det var suveränt, det såg jättebra ut, otroligt bra.
Otroligt bra anfallsspel i perioder och så tyckte jag det såg väldigt liksom stabilt ut försvarsmässigt när man hamnar i sådana perioder när man kanske inte spelar precis den fotbollen som man ville, och det är det handlar om. Man kan inte spela exakt den fotbollen som man vill anfallsmässigt i 90 minuter, utan när man har de här perioderna när man dippar lite, då gäller det verkligen att vara solida och inte släppa till något och så. Och det tycker jag man verkligen såg här. Man satte spelet både offensivt och defensivt, så det var roligt. När lockar du hit Zlatan till BP då? Ja, det blir nog svårt, det tror jag. Tack så mycket, Olof.